Tina, håller du på och pysslar igen? Vad gör du för något? Nu håller jag på att göra julkort som jag ska skicka till mina släktingar och till mina vänner. Åh, vad fint! Ja, men det... kan man göra julkort? Ja, det är jätteenkelt. Man har väl såna här pepparkaksformar hemma. Mm. Och då tar jag bara ett papper och så ritar jag runt och sen kan jag klistra fast på kortet här. Så blir det jättefint. Fint. Ja, och sen kan man skriva god jul. God fast, jul. Ja, ja, det kanske din mamma eller din pappa kan hjälpa dig med att skriva god jul. Men hur, vart ska det komma då? Vem ska få det då? Ja, man vänder på sidan och här så skriver man till vem där? Till Gudrun har jag skrivit här. Åh, ska Gudrun få det där? Ja, och så ska jag skriva hennes adress där. Mm. Och sen tar man ett frimärke. Mm. Så, och så klistrar man på det här i hörnet. Mm. Så där. Mm. Och sen lägger man på en gul postlåda. Har du sett såna? På stan? Ja, på stan, ja. Mm. Och då sköter posten resten. Då kommer det här kortet fram till Gudrun. Som ett swish liksom? Ja, nästan som ett swish. Aha. Men har man liksom inte tid att göra såna här, då kan man ju kanske skicka en julhälsning på mobilen. Ah. Ja, eller kan man ringa till någon som man känner som skulle vilja ha en julhälsning. Mm. Ja, eller man kan skicka hjärtan på sms. Så. Ja, det kan man göra. Ah. Eller så kan man bara gå över och lägga ett julkort i grannens postlåda om man vill skicka till dem. Okej, okay. Ja. Ah, bra. Hej då! Hej då!